mål! Hejsan Linn! Vad gör du? Jag hoppas att vänta! Jag kan inte fånga det riktigt. Kolla då! Vänta, så Backa lite då. Stanna. Ett, så. Ja, men jag tror du ska göra en volt. Gör en volt. Okej. Kolla det tjejer och grabbar. Prova inte det hemma. Idiot. Ja, men tack. Jag är så grym bara. Ja. Verkligen. Vad gör du Linn? Sluta! Det är jättesött. Söt, lilla rumpa. Från mig. Jag kan... Hallå! Vänta. På fyra på här hållet. Ja. Jättebra. Okej. Oj, vänta. Oj. Det blev kast. Ta bort mig! Nej! Stäng av. Nej. Ja, jag menar det. Vad rädda vi. Nicole, stäng av. Gör!